Idag tänkte jag beröra ämnet mirakler. Hur kan man ta emot helande? Du vet, Bibeln talar mycket om att man kan bli helad, man kan bli botad. Och en stor del av Jesu vandring här på jorden var ju faktiskt att bota alla som var sjuka. Bibeln säger att alla som var sjuka kom till honom, blev botade och hjälpta. Och hur kan vi se detta idag? Ja, det kan vi göra när vi förstår hur det fungerar. Jesus befinner sig inte på jorden idag. Han befinner sig i himlen. Han sitter där och ber för dig och mig och manar gott för oss, säger ordet. Hans heliga ande finns här idag. Men hans handlingar, det han gjorde när han vandrade här på jorden, finns här hos oss. Och det står i Bibeln när det beskrivs hur Jesus gick upp på det här korset, att han också tog dina och mina sjukdomar. Alltså botar Jesus ingen idag. Och nu kanske du blir förvånad, du är van att höra att Jesus botar idag och Jesus hjälper, och det gör han ju på sätt och vis. Men eftersom han själv inte är här så måste vi ta emot det han redan har gjort. Som han bar dina sjukdomar för 2000 år sedan. Om han bar dem på korset i sin egen kropp så har han burit det redan. Och det du behöver göra är att förstå detta, tro detta och ta emot detta. Då är du botad. Så jag vill bara uppmuntra dig idag. Vad du än har för behov, vad du än har för problem, så om du förstår att Jesus redan har burit dina sjukdomar, han fullbordade allt på korset för 2000 år sedan. Han kommer inte bota dig idag. Han har redan botat dig. Det är redan ett faktum. Så kan du ta emot faktumet om att du är botad och då också få se miraklet i din kropp. Så just nu där du sitter, jag vet inte om du befinner dig på bussen eller på ditt kontor eller du kanske sitter hemma eller i tv-soffan, så kan du ta emot ditt mirakel precis där du är eftersom det redan har skett. Du behöver inte vänta på Jesus. Du behöver inte fundera på om han vill bota dig, om han kan bota dig, om han kommer att bota dig. Han har redan gjort det och då blir det så mycket enklare. Din lilla tro, bara att du lyssnar på det här programmet, bara att du inte stänger av när du hörde att jag skulle prata om mirakler idag, är tillräckligt med tro och handling för att du ska kunna ta emot miraklet och bli fullständigt botad. Det står att om du har tro som ett senapskorn så räcker det. För det växer upp och blir ett träd som skuggar och himlens fåglar bygger bon i det. Bibeln beskriver din tro på det sättet. Och din tro, det är när du kopplar det till vad Jesus redan har gjort, så kan du föra över det och ta emot det idag. Så om du lägger handen på den del av din kropp där du behöver ditt mirakel just nu, så ska vi tillsammans tro för en fullständigt helande. Du kanske har ont i en axel. Lägg din hand på axeln just nu. Jesus botar dig. I Jesu namn så kommer emot smärta. Jag befaller smärta. Släpp ditt grepp just nu i Jesu namn och lämna just nu. Det finns en person som tittar på det här. Du har problem med en tand på vänster sida i din käke. Jesus botar dig just nu. Lägg handen på din käke och ta emot ditt mirakel just nu i Jesu namn. Vad det än är, var botad. Ta emot ditt mirakel och var fri. Hör av dig med vittnesbörden så vi får fira tillsammans. Du ser våra kontaktuppgifter på skärmen här nu. Så att, kom igen, tala om för oss vad som hände så att vi får glädjas tillsammans. Och Gud välsigne dig.